mellan kontoren och de andra utrymmena, till exempel vad vi kallar för de varma utrymmena, eller de ställen där vi helt enkelt har ett frånluftstorn. Då ska ju luften passera. Tittar vi på det här stora utrymmet här till höger, så ser vi att här har jag ett tillluftstorn här uppe. Och här nere har vi ett frånluftstorn. Här kommer ju luften lätt att kunna cirkulera från det ena donet till det andra. Donen här uppe i kontoren, de kommer inte att ha någon, den luften kommer inte att ha någonstans att ta vägen om vi inte placerar en ventil någonstans. Och jag tänkte lägga en ventil ovanför dörren. Vi skulle kunna titta på Google först och se hur en sån här ventil kan se ut. Och jag söker på överluftsdon. Tittar vi på bilder, vi ser att de kan se ut så här, och det här är någonting som man placerar ovanför dörren ofta. I villor kan man lösa det här genom att ha en springa under dörren, alltså en extra hög springa under dörren. Men egentligen så är det bara en ventil som tillåter luften att passera ut ur rummet, ut i korridoren, där det tas upp någonstans. Anledningen till att det är don, det är att det ska vara någon form av ljuddämpning då, som jag säger. Ja, vi ska se om vi hittar en symbol för det. Så, överluftsdon symbol söker jag på. Vi ska se om vi hittar det på någon ritning här. Inte den igen. Ja. På en ritning så skulle man bara kunna visa det här överluftstornet egentligen med en liten rektangel och en pil som visar att luften kan ta sig igenom. Så. I Revit så skulle det kunna se ut så här, om vi gör det på absolut enklaste sätt. Så gör vi först en rektangel så här. Den här har jag gjort under Annotate med hjälp av Detail Lines. Och så kan jag bara sätta lite en pil så här. Så någonting, ja. Där skulle man lätt kunna, skulle egentligen kunna räcka för att ha som symbol för överlustning. Den här kan jag skapa en grupp av. Det är Create Group. Och sen kan jag kopiera ut den här vidare över alla dörrar. Så. Så, då har jag någonting för ritningen också. Men om jag skulle vilja skapa det här med en fysisk familj då, alltså så att det blir mer korrekt även i modellen, så att jag ser dem här också. Hur gör vi då? Jo, då ska vi ta och göra så här att vi ska skapa en ny familj. Och den här familjen skapar vi genom att gå till New, Family. Och jag väljer Metric, Generic. Och jag väljer wall-based, den där. Så, nu skapar jag en ny familj. I den här familjen så kan vi göra bara en extrusion. Jag gör den centrerad här. Jag kan bestämma att mitt överluftstorn är 600 mm till exempel. Så. Nu gjort den så kan jag gå till. Här kan vi också lägga den på en viss höjd direkt, så blir det ju rätt när vi lägger in den i projektet. Jag gör bara en motsättning här för att se. Så. 2200 får den ju vara i alla fall, så att den är något ovanför dörren. Det blir det bra. Till den här då. Så. Jag kan gå tillbaka till min Rack Level här, och här skulle jag också kunna skapa Ceiling Pan, blir bra. Här skulle jag också kunna skapa en symbol. Jag gör det genom att gå till Create. Och jag väljer här Model Line. Kan jag rita en pil, precis som jag gjorde tidigare.
Ja, det verkar inte som de var synliga med den här linjen där. Så vi ska hitta en bättre linje då. Create. Vi ser här då. Vi tar symbolic line istället. Den funkar bättre. Så. Jag ska hitta en liten pil. Och så kan vi spara den här nu. Vi kan välja en Save As Family. Och den skulle jag kunna kalla för just överluftston. Jag lägger den i min mapp till allt annat. Så. Överluftston. Så. Innan vi lägger in den så kan vi också lägga att den ska hamna i rätt kategori. Och då väljer jag här uppe under den här family category, en parameter, och lägger den i R-terminals. Anledningen till att jag gör det är för att den ska synas ordentligt. Jag väljer load into project och nu kan jag placera in den. Här ska vi se om vi hittar en bra vägg att lägga den. Det är möjligt att jag får gå till min arkitektvy här. Vill inte det. Ja, det kan vara så faktiskt. Men det hade jag inte räknat med. Att det skulle behöva vara så. Så i så fall så kanske jag ska skapa den här istället som en generic model. En vanlig generic model i så fall. Om jag har svårt att placera in den. Det hade ju varit gott att få den att binda fast sig för sig. Så. Ja, vi kan öppna arkitektmodellen. Det funkar också bra. Eller ska vi det? Nej, vi gör det nu. Jag skapar den igen. Vi går till New, Family. Jag väljer istället det som heter Metric Generic Model. Och det var lite runt om. Vi kanske tar en wall-based. Kanske det hade funkat med en face-based family. Men jag tar i alla fall en vanlig nu för att inte göra fel igen. Så, jag gör min extrusion här. Så, jag kan säga att den ska vara 600 mm bred. Jag har inte så tjocka. Jag har inte så tjocka innerväggar. Så där någonting. Då är det finish. Och så går vi till left view här. Så. Vi kan göra en motsättning upp till den. Jag vill att den ska hamna ungefär 2300 mm upp då. Vi från ska jag till. Där. Så. Nu ser vi lite bättre. Så. Två vi gör då. Så där allting. I den här som heter ceiling fan. Så lägger jag till min symbol igen. Jag går till annotate och ritar en symbolic line. Sådär. Så. Och så kan vi ta spegeln under den. Så. Så lägger du symbolen där i sidan. Jo, det ska inte spela någon roll egentligen tror jag. Utan det är att jag har gjort donet här så jag ser var donet ligger. Symbol Klein, den kan jag ange var den ska visa så det kommer vi till strax. Så, vi lägger den här i R-terminal. Så, och vi kan spara den igen som Save As och överluftston. Den här laddar vi in i projektet. Så, nu har vi inga problem att placera in den. Så. Sådär. Och det verkar funka alldeles utmärkt. Den hittar mitten på väggen när jag lägger in. Så vill jag ha det. Och sådär. Ja, det är ovanför dörren. Nu tittar vi här nu. Vi kan till exempel gå till en camera view.
ser vi att då sitter de där. Ja, så det är ganska smidigt. Och vi ser också att de här symbolic line, de syns inte här i 3D, men de syns i planen. Så det är ganska praktiskt också. Ja, där kan man säga att där var min modell färdig. Men en sak till som jag tänkte visa, som du var inne på precis här. Det är nämligen så att de här olika sakerna, till exempel den här linjen, kan vi klicka på. Så finns det någonting som heter View Visibility Graphics här. Här kan vi se att vi kommer att se den i alla detaljnivåer. Och om vi säger så att vi ska ha alla ritningar i detaljnivån Coarse eller Medium, så kan vi välja att den bara ska synas i dem men inte i Fine. Vi laddar in den igen nu. Så. Och så går vi tillbaka till Medium och då ser vi att det syns den. Vi går tillbaka till Coarse. Då syns den också. Går vi in på den här igen så kan vi titta på samma sak med den här. Vi går på Visibility Graphics och så kan vi ställa in både när det gäller detaljnivåer, att vi vill att det ska synas i alla, men även om den ska synas i right left vyer, det vill säga sektioner med mera och så vidare, och om den ska synas i planvyer. Klickar vi ur den så kan vi få den att inte synas i planvyer. Så. Sådär någonting. Då var det färdigt.